Spännande tröjor, va? Hej! Nu händer det något. Hej! Hej! Hej, vilka är ni? Han är inte här. Har du inte sett han? Jag ser han inte. Edvin. Ah. Vart är han? Ja, man saknar honom, jag håller med. Men han lovar att han skulle vara ja, här. Så fort man säger Johanna hoppas man ju. Det är Johanna tyvärr. Det var synd. Vilka är ni? Jag är ett Antonina och det här är Katrin, Anto och Chatte. Ja. Mm. Ja, hej. Hej. Vad ska ni göra för någonting? Vi ska framföra det fetaste dansnumret ni någonsin har skådat, eller hur? Wow. Ja, äntligen. Håll i er. Okej, vill ni köra på en gång? Ja, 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 vi kör. Ja, men, ja. Okej. Vilken hype. Det fetaste dansen. Ja, det är farligt att säga så, men... Now I the time of my life. Chatta och Anto, nu börjar det. Yes, I swear, it's a truth. And I owe it all to you. 'Cause I had the time of my life, and I owe. Nu måste ju hoppet komma. Eller vad? Den där kan inte räknas. Bra tjejer, stopp. Golubassen, vi fattar ingenting. Fick ni verkligen Golubassen? 100% Per, vad snackar du om? Såg jag. Oh, nej, de kan inte sluta skatta, kolla. Vill ni gå ut och reda ut det, eller? Ja. För det är ju dumt om det är fel, tänker jag. Det måste bli rätt. Så att, rätt ska det vara. De har aldrig varit med om något roligare i sitt liv. Åh, Gud! Åh, herregud! Det här var oväntat. Herregud! Men kan ni förklara vad det är som är så roligt? Jag kan inte tala. Nej, vi kan inte prata. Ni som är lite lugnare, ni kan ju komma med omkring. Nej, men jag försöker analysera det här numret. Det är inte tidsanalys. Jag känner lite så här, men jag känner lite, vad fan hände? Och David, grattis till Golden Buster. Ja. David, we love you! We love you, David! Jag tror att det här är det roligaste jag sett på den här scenen sen vi satt och så här. Alltså det här var... Ja, men vadå? Alltså, gå och ta en Golden Buzzer. Ja, det är så jäkla farligt. Ja, ja, men i det här rummet är det typ det farligaste man kan göra. Ja, och ni gjorde det. Nej. Jag skulle bara fläcka. Ja. Men vi måste ju rusta. Ja, det måste vi. Det är ett så stort ja för mig att jag vet inte. Jag älskar det här. Det var Ja.
Ja, ja, säger jag. Ja, det är ju självklart jag. Ja! Jag upplevde inte alls som humoristiskt, utan jag kände den här. Ja, jag kände punken. För det punken gjorde var att de tog saker i egna händer. Ja, det gjorde de. Det är det jag menar med punket också. Ja. Det tar det i egna händer. Yeah. Så jag känner mig så inspirerad, så jag känner mig som en punkare, så säger jag också ja. Ja! Ja! Fast ni tack som fan! Nej, vi är inte klara. Kolla på dem. Vi är kvar. Du kan inte bara dra. Kom! Jag kanske kommer säga nej. Det betyder ingenting för dem, David. Nej, men jag älskar det här numret för att det är just så oväntat att det bryter alla regler. Så jag säger också ja. Herregud, vad kul det här var. Vad som hände med Chatte och Anto, där kommer de in och man tror att det ska bli på ett visst sätt. Alltså det är ju den här överraskningseffekten. Och bara den är ju hisnande. Man bryter allt, alla regler. Jag älskar det. Oh my god! Yeah!